Johan Falk heter jag, matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte introducera Google Drive för dig. Det kommer ta kanske 3 minuter eller något sånt, så häng med. Du kanske har hört talas om Google Drive förut och funderat över vad är det här egentligen, vad kan man göra, vad är vitsen och sådär. Så det ska vi utforska. Det här är min mejllåda, en begränsad del av min mejllåda. Jag har loggat in på Google Mail på nätet via en webbläsare. Då ser det ut så här. Här längst upp finns det lite länkar och grejer. Här står det Drive. Klickar man på den så hamnar jag på Drive. Står det inte Drive någonstans för dig så kan du kolla under mer här. För här gömmer de undan saker som man inte använder. Så när du väl börjar använda Drive så kommer den synas här ändå. Så, nu har vi hamnat i Google Drive. Och att hitta Google Drive är inte svårare än så här. Man kan också gå till adressen drive.google.com så hamnar man i Google Drive. Man måste logga in och sånt där om man inte är det redan. Google Drive är 2 eller 3 olika saker. Det är dels någon form av Office-paket. Man kan skriva dokument, kalkylblad, presentationer. Även göra saker som formulär där folk skickar in svar och sånt där. Det är också ett lagringsutrymme. Det är 30 gigabyte om det inte är mer som man får från Google för att spara utrymme. Eller spara filer. Alla möjliga filer man vill. Så jag har kommit upp 1% fullt här. Och då anstränger jag mig ändå ganska mycket. Sen är det också ett verktyg för att dela filer med andra personer. Och det är en av de sakerna som gör Google Drive jättefiffigt. Så, jag ska visa väldigt kort hur det här kan funka. Det finns dels på Google Drive en knapp för att ladda upp filer och mappar. Om du vill lägga upp dem på Google Drive så att du kan komma åt dem på andra ställen. Eller dela med andra människor. Vi ska se i en annan video hur det faktiskt fungerar att dela, för det tar vi inte nu. Det går också att göra det här genom en mapp på hårddisken. Så att man kan dela, eller om du vill ladda upp mycket filer så är det mycket smidigare att göra så. Du får kolla in den videon sen. Den här knappen, skapa, kan du använda för att skapa nya dokument och kalkylark och sådär. Om vi tar och skapar ett nytt dokument här. Så får vi upp en ny flik. Ett namnlöst dokument. Här kan vi skriva saker. Precis som det är vår liksom vanlig ordbehandlare vi jobbar i. Det här är en ordbehandlare. Du kan se här uppe. Sparas automatiskt medan du skriver. Så den håller reda på, eller du behöver inte klicka på spara själv, utan det görs hela tiden. Man kan precis som med vanliga ordbehandlare ta liksom ändra format så här. Du kan ange teckensnitt, formateringar, ja, sånt som man förväntar sig i en vanlig ordbehandlare. Det är lite mer begränsat än exempelvis Microsoft Word. Det märks mest tycker jag när man ska hantera tabeller och sådana saker. Det går att infoga bilder och tabeller och så här, men det är lite mer begränsat hur man kan jobba med det. När jag har ganska avancerade saker jag vill göra så brukar jag göra det offline istället i en vanlig ordbehandlare. Här uppe kan man ange ett namn på ett dokument. Klick. Min får heta testdokument. Så, okej. Okay. Och sen sparas det direkt. Då kan jag i min Google Drive sen ta och antingen klicka mig fram här i min enhet och leta. Fiffigare tycker jag är att söka här uppe ett testdokument här. Och då får jag upp andra träffar också här. Så hamnar jag i mitt testdokument igen. Nu har jag den här uppe i 2 flikar. Det kanske inte är så lyckat. Så jag stänger den gärna. Så ser det ut. Sparas automatiskt. Kan ta och säga ett par ord till den här. Man kan skapa mappar för att sortera sina filer och sånt. Det är bra om man börjar få mycket grejer som jag har. Om man inte förlitar sig helt och hållet på att söka. Det blir kanske jobbigt i längden. Dokument, ordbehandling, presentation, motsvarigheten till Microsoft PowerPoint, kalkylark, det är alltså motsvarande Excel. Lite mer begränsat, framförallt när det handlar om att göra diagram tycker jag att det är mer begränsat med kalkylarken här. Så det kan vara värt att göra i en vanligt Excel eller vad man nu använder för program. Formulär, låta folk skicka in eller svara på frågor i ett formulär så man kan se statistik direkt och så där följa upp. Det är ganska fiffigt. Man får in alla svaren om man i ett kalkylark så kan man göra mer avancerade
analyser på det, om man skulle vilja. Det finns videor för det också om du vill kolla på det. Och sen göra bilder om man vill. Så, det är Google Drive. Vi ska se i nästa video några av de sakerna som gör det här extra fiffigt. Då ska vi kolla på framförallt delning. Sen kan vi också kolla på historik. Du vet det, jag tar och visar historiken direkt innan vi är klara. För det är så pass liten och kort grej. I dokument man har jobbat med så finns det under arkiv någonting som heter ändringshistorik. Den är fiffig. Här kan man se ändringar som har gjorts. Hur dokumentet såg ut idag klockan 10:17. Så såg den ut så här. Och idag 10:18 så såg den ut så här. Man kan se vem som har gjort ändringar. Och vill man så kan man återställa till tidigare versioner. Och det är inte alls dumt. Tycker man, så småningom så kommer det bli jättemycket grejer här. Då kan man klicka på den här knappen för att få liksom färre redigeringar. Då slår den ihop. Om samma person gjort många redigeringar i rad så visas bara en istället. Ja, det var det. Vill man skriva ut härifrån så kan man klicka på skriva ut-knappen. Det är inte svårare än så. Då får man en pdf. Och sen får du skriva ut den pdf-en. Oftast är det så. Ibland kan jag se vad som händer där. Nej, jag kan skriva ut direkt. Okej. Okay. Men ibland får du en pdf att skriva ut istället. Så. Vi ses i en annan video. Nästa video då ska vi prata om att dela dokument. Vi ses där. Hej då!